Hej allihopa! Detta är en annan del av AUTODOC-företagets videotutorial om att byta bildelar. Verktygen du behöver för bytet. Missa inte vår nya, intressanta video. Glöm inte att klicka prenumerera och ikonen med klockan. Vi kommer att lägga upp nya videos varje vecka. För mer information, kolla i beskrivningen under videon. Se beskrivningen nedan för länkar till vår webbutik där du kan köpa reservdelar.
Intresserad av produkten? Du hittar alla länkar i beskrivningen. Hjälp oss bli bättre. Lämna en kommentar. Tack för att du tittade. Lämna gärna en kommentar om videon hjälpte dig. Följ våra sociala mediesidor. Vi finns på Instagram, Facebook och Twitter. Alla länkar finns i beskrivningen.